Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Roums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Erkomi Kontorsmöbelhuset, inreder ditt kontor. OKQ8 Voxnäsmacken, din servicestation på Hagalundsvägen 29, service med ett leende. Och Racket Center Karlstad, tennis, badminton och squash spelar du förstås hos oss. Ja, då ska ni känna hjärtligt välkomna till Glimt Sport. Vi sitter på KMTI och vi träffar lite innebandyprofiler härifrån Karlstad innebandy. Och vi har Tom Colling framför oss här. Välkommen Tom. Tack så mycket. Hur har våren och sommaren sett ut? Bra tycker jag. Både träningsmässigt och privat. Så det har varit bra, skönt. Stor historia. Men redan ni började tidigt där borta. Du och dina bröder här på Hagaborg där och spela landhockey och ishockey och allting. Ja, det var... Det har aldrig funnits något annat. Nej, egentligen inte. Det är klart vi spelade lite fotboll alltså så på skoj med kompisarna, men det var ju nästan alltid innebandy när vi hade tid över på gården där på Hagaborg, så att det var innebandy från första start. Den utvecklingen du har haft genom åren här då, vad säger du om den? Den har varit bra tycker jag. Det har varit lite som laget om man säger så, alltså just att ja, hela laget har blivit bättre och även jag som spelare och det tycker jag väl ändå, det har ju märkts lite både på spelet och just att vi har gått upp SSL också, så att det har känts bra. För några år sedan när ni gick upp, då kände du inte så riktigt som en SSL-spelare, men det gjorde du då? Ja, men så är det, absolut. Vi var nog kanske inte, ingen egentligen var väl riktigt, riktigt förberedd på hur det skulle vara och så att nej, men nu när vi gick upp senast här nu, då tycker jag ändå att hela laget och även de vi fick in var förberedda på SSL och det bevisar vi också. Det är du själv, vad förbättrar mest då? Det är väl ja, egentligen allt. Men just att vi orkade hela matcherna den här gången. Förra gången vi var uppe då var det väl mer att ja, vi var med i en och en halv period kanske. Nu var vi ändå med i hela matcherna och det tycker jag även jag själv kände också att man orkar hela matchen och orka prestera även sista 10 minuterna av matchen. Kände du någonting att motståndarna var lite överraskade över hur bra ni var när ni kom in i SSL den här vändan? Ja, lite kanske. Det är klart. Fick lite extra poäng kanske där. Ja, men precis. De vet ju också hur det gick första gången vi var uppe. Och vi ville ju bevisa att vi inte var så dåliga som vi kanske var just då. Men ja, jag tror vi fick några gratispoäng. Och sen samtidigt så gjorde vi oss förtjänta av dem ju längre serien gick. För efter halva serien så har ju alla lag mött oss. Men jag tycker vi var minst lika bra efter jul. Förutom sista kanske 4-5 matcherna då, av serien. Du fick en tänkbara start egentligen på det här SSL-äventyret då, när du blev skadad i foten här på första säsongen. Ja, så är det. Det var ju riktigt segt. Så är det ju. Men för ett år sedan hade jag gips nu och skruv i foten och allt vad det var. Men, hur mycket hamnade du under säsongen då, tycker du? Både och. De första 5-6-7 matcherna var det klart. Det var lite svårt att svänga åt ena hållet just för det gjorde så jäkla ont. Och sen mitt under säsongen där trampade ju fel liksom, så att skruven, ja det blev en smäll igen liksom. Så att då missade jag matchen mot Storvreta borta. Och mot Varberg borta när serien vände då, så gick det, det gick väl helt okej, men det gick inte svänga skarpt åt vänster. Men då fick man ju tänka om lite där på plan och det gick ju ändå bra, vi vann med 9-1 den matchen, kom ihåg. Så att, men efter det så har det inte varit några större problem, då har det gått bra. Kände du något tryggt att du skulle vara med i täten där? Jag menar, det är ju du och din bror som var två av frontfigurerna i det här laget i många år nu då, och komma in i SSL och du är lite halvskadad. Ja, både och. Jag fick bra hjälp av medspelarna också att inte tänka så. Liksom, att vi hade fler som kunde prestera och det var också tryggt att veta att ja, man hade laget bakom sig. Men det är klart man vill prestera. Det liksom, ja, jag känner ju att jag vill vara med för att göra poäng och inte bara vara med för att vara med om man säger så. Och, ja, men det gick väl helt okej i alla fall. Det var ju landhockey, innebandy och grejer dygnet runt när jag var yngre. Men det är mycket innebandy fortfarande. Det är det som gäller. Ja, så är det. Det är väl innebandy varje dag i princip. Och det blir väl att man går och rycker i klubban även nu på sommaren och är sugen på att gå in. Så, men
ja, det är skönt att ha lite fys också just för att komma ifrån innebandyn på det sättet, om man säger så. Vi kanske kan få en bättre säsong i år när du får vara fräsch här och får en bättre första säsong. Ja, men det tror jag. Det är så absolut, för nu blir det ju, ja, nu kommer man ju in i det egentligen efter några månader, och första matchen var ju, ja, jag fick ju inga träningsmatcher, det gjorde jag ju mot Varberg var första matchen, då hade jag bara varit igång och tränat två dagar innan det, och det är klart det blir lättare när man får, ja, får hålla igång hela sommaren och en försäsong inomhus också. Vad har du för några tankar om SSL här nu då? Ja, det är ju en del nya lag och ni gör det andra år. Och... Ja, men det ska bli roligt. Det känns som att serien borde vara lite jämnare, för det är många som har flyttat till Schweiz nu av de bästa spelarna i de bättre lagen. I nästan, ja, i många av lagen i alla fall. Så, men jag tror det kan bli lite jämnare och alla lag kan slå alla. Och just att vi gör andra året nu vet vi vad som krävs och vad det handlar om redan från start. Ni vänder på det och ser på det sättet istället för att många pratar om det svåra andra året. Ja, så är det. Men jag tycker vi gjorde ju vårt andra år nu i år, om man säger så. Så då visste ju alla vad det gällde. Och så för många av spelarna så är det tredje året redan nu, även om det. Ja, så att nej, jag tror det blir roligt. Jag tror det kan bli roligare i år än vad det var förra året. Så är de laget så långt då, som de som har kommit in och allting, vad tror du? Tror du att ni kommer vara bättre? Vilken målsättning ska ni ha för laget? Ja, men jag tycker vi kan nog kanske bråka oss i slutspel, det tror jag. För alla har fått vara med ett år, vi har fått in spelare som vet vad det handlar om, och just att alla har varit med ett år tror jag spelar väldigt stor roll. Att vi var nära redan i år, men alla vet samtidigt att nära räcker liksom inte, att det är stenhårt jobb i alla omgångar som krävs, och det tror jag vi kommer att klara av. Personliga mål då, har du något bättre än förra året eller har du några andra små poäng eller någonting? Inte egentligen, för nej, och sen så får vi se vilka man spelar med och lite vilka man spelar med, men du spelar förmodligen med din bror. Ja, det tror jag. Och då, det har jag gjort hela livet, håller på att säga, så att han kommer garanterat göra lite mer poäng än vad jag gör, men just poängmässigt har jag inte satt upp några mål så än, mer än att jag vill att laget ska bli bättre. Han är kanske bäst från mittlinjen och fram, och du har lite större arbetsområde. Ja, men precis, så är det ju. Och det vet vi om, och det är så vi vill ha det också, att Adam ska kunna ligga rätt i försvaret men ändå inte förta sig liksom i försvaret, utan han ska göra målen och poängen framåt, och det har han ju verkligen skött den här säsongen, så det vet ni ju med. Tom Kåling, stort lycka till i vinter. Tack så mycket. Och till er andra, ni fortsätter väl att se på Glimt TV och följer oss på sociala medier som Facebook och Instagram. Ha en bra kväll. Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Roums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Erkomi, kontorsmöbelhuset, inreder ditt kontor. OKQ8, Voxnäsmacken, din servicestation på Hagalundsvägen 29, service med ett leende. Och Racket Center Karlstad, tennis, badminton och squash spelar du förstås hos oss.